Jag finns en grapp upp här nere på honom. Åh, green pump! Skrrr! Yeah. Jag ska ta upp den mot el. Jag ska göra. Skrrr! Ja, tack! Exakt! Nu spiller jag ut över min PS4 lite saft här, vänta. Alltså PS4 kommer att kollapsa den också. Åh nej! Det är nätet bakom dig! Nej! Vart är mitt papper? Vart fan är mitt runkpapper? You have been rebooted. Surprise, motherfucker! Oh, nej! Vad är vårt liv? Åh, min PS4! Ja, men! Nej! Jag har 26 kul! Nej, han tar! Ej! Han pissar! Det är någon mobb och snipe på oss. Jag vet! Mitt HP. Här, jag slåss mot honom! Han är över mig! Filip! Jag kommer! Jag kommer dö! Nej! Ah! I'm going to rape you! Vart är du? Jag vet inte ens längre. Fuck you! Bitch, du kan dö i stormen där du tillhör! Bitch! Zoom! Nu har jag gjort hur jag såg på det sättet, okej. Jag jobbar inte med det. Han tog det där med den där borta som det såg ut. Jag kommer för er, pojkar! Och det går... Gender equality, bitch! Åh, jag är uppe! Hej då! Jag gillar dig också! Nu kommer jag för vårt av dig! Dinosauri attack! Jag du fucking drop the one of fucking kakor! Dinosauri? Nej! Jag ber! Jag ber! Trappan. Han går upp för trappan just nu. Aaaaaah! Han sviser! Nu är de upp för trappan. Kom igen, ta honom nu! Jag har 2 HP! Oh my god! Oh, vad får han dubba dubba dubba? Bitch, you faggot! Nej!